Nu är vi tammar och tavlor. Det är klipp på våra inspelningar 20 år om åren. Står den här musiken då? Vad sen du är? Det var såhär alltså. Skärmen slockna. Och då måste man trycka en gång till. Och då blev det liksom fel när vi skulle spela in. Fattar du Martin? Nu så blir det tabbar och tavlor. Det är klipp från våra tidigare inspelningar genom åren. Nej, skit, nu glömde jag. Står den här musiken då? Vad sen du är? Det var såhär alltså. Skärmen slockna. Och då måste man trycka en gång till. Och då blev det liksom fel när vi skulle spela in. Fattar du Martin? Fattar du? Nu så blir det tabbar och tavlor. Det är klipp från våra tidigare inspelningar genom åren. Nej, skit, nu glömde jag. En chans till. En gång till. Tagning. Nu så blir det tabbar och tavlor. Det är klipp från några tidigare inspelningar genom åren. Inget av det är inspelat i efterhand. Det var fel på faxen. Tagning. Vart med jag gör? Kom igen då. Jag måste få
först från början om jag ska vara med. Jag måste vara med från början. Men jag måste ju komma först in om jag ska få plats i fortsättningen. Alla tre ska. Okej, springer. Okej, springer. Jag går ju först. Då kan jag köra. Men det är den här scenen där det är alla tre. Med. Om du går före mig då? Nu hoppar Martin in före dig, eller? Vad sa du? Martin hoppar inte in före, nu hoppar Martin in först. Nu var Martin in först. Och då, jag, nej, nu, han vill bli stående här på gatan när ni får iväg. Ja, jag. Men jag tror det är bättre om Martin sitter bak än han är mindre i alla fall. Det finns ingen plats. Det är här, för här tänker jag. Här om det var som ett handtag. Det finns ingen. Ja. Det är. Ja, just det, om det var ett handtag där. Kan vi ordna det? Men, nej, jag tror inte. Var man är det då? Om man är... Nej, det är något... Kan vi... Om vi gör om manus lite då, om man är två... Vadå? Nej, det var något annat. Här är det någonting, ja. Vad tror ni om det? Om man är två som åker iväg? Nej, jag tror inte det var annat. Men det var ju låst där. Jag tror inte det, vi kan testa. Ska vi testa hur det funkar om man är bara två då? För då får vi ta bort någon från scenen. Man måste alla vara med i nästa scen då, det är därför. Ja. Vi provar en gång med två bara för att se om det funkar. Eller? Jag skulle tycka det var kul om med en gång också. Ja, men det är bättre än du filmar. Hör du, citronfjärilen? Nej, nu får du skärpa dig, giraffen. För om den. Okej. Nej, tar om den. Hör du, citronfjärilen? Jag vi går tillsammans, förenade av kärleken.